När jag var så ung så var jag jävligt anti all typ av populärmusik. Men jag vet inte, jag gillar den. Titta på mig som en sjuk huvud. Jag gör det, jag kan inte hjälpa det. Funkar kaviar och glass tillsammans? Det ska vi se nu när Jay Smith gör Backstreet Boys. För det tuffa skalet och ni där borta, ni applåderade. Ja då, det gjorde ni. Jay. Ja då, kom igen då. Hallå, till fyra kväll. Mellan dig och mig så är det okej att gilla den här låten faktiskt. Jag tycker du gjorde det här riktigt bra. Jag visste inte vad jag skulle förvänta mig. Du är en rocksångare. Nu har en grupp faktiskt gjort den här och gjort en rockversion. Jag tycker det här var riktigt bra. Kul. Det var otroligt vågat av dig att gå på den här låten. Jag har alltid resonerat så att en hit är alltid en hit. Och spelar ingen roll om man gör det i en jazztappning, rocktappning. Den kan förvandlas lätt. Och du gjorde det fantastiskt bra. Jag hade önskat dock att du gjorde en lite mer rockig arrangerandet lite sådär. Men annars var det bra. Fel, säger jag. Nej, det är inte fel. Smaken är som baken, säger jag. Ja, smaken är som baken. Vad snabb hon var det. Jag tycker det var kul att du visade en mycket softare sida, men lite mer porös röst. Jag tyckte det var skithäftigt att höra. Nu vill jag inte att du ska fortsätta sjunga såna här låtar i fortsättningen. Det får du sluta med. Men sen har jag en fråga till dig. Blir inte du snyggare och snyggare för varje vecka som går? Hur som haver så tyckte jag du var helt fantastiskt. Mitt hjärta går ut till dig. Tack så mycket. Tack så mycket Jay Smith som slåss om kvällens största applåd tillsammans med Linnea så här långt. Och backstage så sa Andreas Weise att han blir snyggare tack vare att han hänger med mig. Snyggt Jay. Jag får höra, hur kändes det att göra Backstreet Boys som en riktig rocker, om du ska vara ärlig? Gjorde jag verkligen Backstreet Boys som en riktig rocker? Nej, men med att du är en riktig rocker och göra Backstreet Boys, dåligt formulerat av mig. Okay. Är du en rocker?